Teltonika lanserar en ny version utav TRB255 som logiskt nog heter TRB256. Det är en kompakt gateway för LTE Cat M1 och NB-IoT. Jag tänkte göra en supersnabb unboxing av den här. Vi kan kalla det sport-unboxing bara för att skoja till det lite grann. Där vi bara kliver ner i kartongen och tittar på en av de första enheterna vi har fått ut och se ungefär vad vi har att förvänta oss. Så häng med! Framför mig har jag ytterligare en brun kartong från Teltonika som innehåller en ganska liten och kompakt enhet. Just det här är en förserie och tyvärr så har den här fel färg. Den skarpa enheten kommer att vara svart, men just den här är silver. Man får väl se det lite grann som att vi är först på bollen och därför så blev det fel färg i den här videon. I den här kartongen så hittar vi en quick start guide. Vi hittar TRB256, en liten och kompakt aluminiumkapslad enhet från Teltonika med en nätverksport och lite andra anslutningar. Vi gräver ner oss i det om en liten stund. Ja, sen är det inte så mycket mer i den här kartongen i alla fall, utan en nyckel som påminner om ett stort varuhus som i mitt fall ligger söder om stan där man köper möbler som man får montera själv. Den här insektsnyckeln använder man för att kunna montera SIM-kortet eller SIM-korten eftersom den har två SIM-kortsplatser. Så om vi börjar analysera den här enheten utifrån dess anslutningar så har vi på ena sidan en nätverksport, en 10-100 port av allt att döma eftersom det behövs inga gigabit-hastigheter på den här. Det finns en plintrad här och här har vi möjlighet att ansluta både RS-232, RS-485. Det finns tre stycken digitala IO och en analog ingång. De digitala IO:erna kan vara då antingen en ingång eller en utgång. Tittar vi på andra sidan har vi en anslutning för mobilnätsantennen och i det här fallet kan den vara LTE-M1 eller NB-IoT. Men den har också stöd för LTE 450, vilket är en nyhet för just den här modellen. Jämte den en GPS-port. Och det glömde jag säga, den har ju också fallback till GPRS eller GSM. Men det är ju kanske inte riktigt en unik säljpitch för den här produkten att den har stöd för nät som snart i alla fall i Sverige tas ur drift. Om ni inte redan har gjort det när du ser den här videon vill säga. Jag följer inte med något nätaggregat i den här kartongen som du kanske uppmärksammade och det är så att du får själv stå för fiolerna när det gäller att strömmata den här enheten. Nätaggregat säljs vid sidan av. Av erfarenhet så vet jag att ganska många har ju ändå 9-30 volt tillgå på plint i närheten när man installerar den här typen av industriella gateways. Monteringen då, ja, man kan skruva fast fästen på kortsidorna eller på undersidan för att kunna montera den här på din fäste eller på någon annan typ av snabb fäste om man har en montageplåt. Och den typen av fästen, det ingår inte i produkten utan det är tillval. Och vad finns det då för alternativ till TRB256 förutom de tidigare 245 och 255? Det finns ganska mycket olika produkter att tillgå i just det här segmentet skulle jag säga. Med ett par IO och med en analog ingång, kanske någon seriell port och Ethernet. Teltonika har ju till exempel RUT 956 själva som kan vara ett alternativ som då dessutom har flera nätverksportar och wifi. Och sen så finns det en rad olika produkter inom rena IoT-segmentet beroende lite grann på vad det är man vill göra. Kanske man kan klara sig med den enhet som har inbyggda sensorer istället för att ansluta en extern sensor till exempel. Summering, superkompakt, robust enhet, klarar stora temperaturvariationer, anpassad för industriella tillämpningar. Enkel att installera, skruvplint med snabbfästen, en antenn för montering på utsidan av ett apparatskåp. SIM-korterna sitter väl skyddade bakom frontkapslingen, vilket gör att det är, ja, sannolikt är ganska svårt för någon att snabbt snitcha med sig SIM-kortet och stoppa i det i Netflix-devicen någon annanstans. Så stöldsäkert, skyddat och den här innehåller också en rad olika säkerhetsfunktioner. För mer info om TRB256 och andra produkter i vårt sortiment så besök som vanligt www.induo.com. Där kan du chatta med vår kundtjänst dagtid och känner du dig sugen på att prata så slå oss en signal på 08 659 43 00.
Tack för att du tog dig till slutet av den här videon. Tack för att du lyssnade. Och glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal för fler videos, produktvideos och unboxingar från oss på Indivo. Ta hand om dig. Ha det bäst. Hej!